Mycket snö. Herregud. Vad är det? Det är 12 november tror jag. Riktigt fint ser det. Det sista träningspasset här nu på hemmaplan innan jag drar till Gällivare. Det är måndag imorgon så jag åker upp dit då. Så jag har 3 timmar klassiskt här nu på förmiddagen. Som ni ser är jag i Gällivare. Jag kom hit igår då. Idag är det tisdag. Så hela dagen igår gick åt att köra bil. Så att nu är jag här framme. Ja, det är fint idag. Nu är det. Så nu kommer vi vara här och rada inför premiären. Kolla Edvins snygga skoöverdrag. Mormors hemmagjorda. Den är ju fin. Ja. Så den skulle vi också vilja ha. Ja, lite avis. Ja. Ja. Riktigt snyggt. Ja. Det blir ju produktion när man är Edemora nu vet du. Massproduktion av raggsocker. Sticka såna där och sälj. Ja. Han är lite självaste mört då. Ja, han är tillbaks alltså. Nu är vi på din hemmaplan. Nu är vi på hemmaplan. Det är så kyrkan det här va? Ja. Det var det de sa i alla fall. Nej, det är klart man blir lyrisk när man ser det. Ja, tack detsamma alltså. Det är fantastiskt. Alltså. Ja. Det blir helt till sig. Ja, vi är alldeles till sig. Har du fått lite sol då? Va? Sol ni tittar fram. Gött. Trevligt. Det har varit lite varmare ute. Minus 13 innan och nu. Det är gött. Ja men god dag. Det är lördag morgon. Jag ska göra tävlingspremiär. Det förresten, jag gjorde ju det igår på sprinten. Men det var mer bara för att komma igång. Sprint är inte min grej. Men idag är det 10 km klassiskt. Så jag har start om en kvart. Får vi se då hur det känns och hur det svarar. Så vi hoppas att det ska fungera väldigt bra då. Det är svårt att säga när man inte har tävlat riktigt så då, innan. Så det är lite spännande. Men ja. Jag ska bege mig till start så ska vi köra på. Får vi se då. Redo? Tror det. Gött. Vi måste åka fort idag. Va? Ja, vi måste väl åka fort idag. Ja. Det må vi göra. Vi har något att fira ikväll. Mm. Nu kör vi. Då är vi klar. 9 vart den. Sist jag kollade låg jag 9. Så jag tror det vart det. Edvin vann i alla fall och jag var väl 35 sekunder efter han, 38 kanske. Så vinsten gick i alla fall till åsarna. För min del så, nej. Det är en besvikelse liksom, det är för långt efter. Kändes bra i början, hängde med ganska bra. Men sen så tappade jag för mycket på andra varv. Så det är synd. Vi är alldeles för trött. Men vi får ett lopp imorgon också, då är det skate. 10 skate, så då får vi försöka rycka upp oss. Vi vill ju vara med där framme och slåss. Så är det. Så, ja. Ladda om för imorgon. Nu snöar det bra. Trevligt.
Visst, idag är det långpass. Det var ju premiär i Gällivare och det var ju under alla förväntningar tycker jag. Jag var riktigt besviken efter den helgen då. Hade som inget riktigt svar heller varför det inte gick fortare än vad det gjorde. Det är som att jag hänger med hyfsat i början, men sen är det som att jag inte har orken att hålla i farten mot slutet av loppen då. Så planen är väl nu att bli hemma här och träna i några veckor. Alltså träna på rejält och bara köra lugn distansträning. Jag kommer plocka bort all högintensiv träning då och bara mata många mil på skidor då. Så ska vi se hur det går, om det blir något bättre. Så där har ni en liten lägesuppdatering. Men i alla fall, nu är vi mitt uppe i en period med mycket träning. Så förhoppningsvis ska jag att vi blir i form. Så, nu har vi hoppat fram lite i tiden igen. Idag är det fredag, men det är världscup i Östersund i helgen. Jag ska tävla där på söndag då, 10 km skate. Så det kommer förhoppningsvis bli bra. Jag har haft en väldigt bra träningsperiod där hemma nu och har kört mycket träning, mycket distansträning, och det känns som att har gjort att jag har blivit lite piggare och starkare. Så att vi får hoppas på att vi får till ett bra lopp här i helgen då, på söndag. Så ja. Det har varit kallt här hemma också under en period. Så att det har varit bitigt och träna mycket. Så idag är det fredag som sagt. Så idag, nu är jag ute på 2 timmars klassisk tur. Och sen eftermiddag åker jag in till Östersund då, och imorgon blir det till att göra lite uppladdning där då, köra lite fart för att väcka kroppen och sen hålla på inför söndagen. Återkommer väl när vi är in i Östersund. Det är torsdag. Vi har ju gjort världscuppremiär också i Östersund förra helgen. Och det var en 26:e plats. Långt efter segern, men ganska tätt upp ändå till topp 10. Om man tänker tidsmässigt då. Men överlag så var det väl ett dåligt resultat egentligen. Men inte nattsvart då. Så att, vi fick en ny chans att köra världscup på helgen då. Jag ska till Trondheim i eftermiddag. Och där blir det skiathlon då på lördag. Så jag har varit ute här och tränat lite skidbite. Bara för att känna på bitet.
2,5 timme har jag kört nu på morgon då. Så ska jag be mig in till Östersund här på eftermiddagen. Och sen åker vi vidare ett gäng därifrån till Trondheim. Vad kallt här idag. Minus 20 kanske. De hotade med att det skulle regna och vara plusgrader i Trondheim. Så det kommer vara stora kontraster. Ja, jag är i alla fall klar med dagens förmiddagspass. Så att nu får vi hem och äta lite lunch och packar och far till Trondheim. Nu har vi gjort ett stort hopp igen. Det har ju varit världscup i Trondheim nu och det gick betydligt bättre där än i Östersund då. Jag varit 8 på skiathlonen och sen varit jag 10 på 10 km klassiskt där då. Så det var ett betydligt bättre snap uppåt än i Östersund då. Så det verkar gå åt rätt håll. Det kändes betydligt bättre också när jag åkte, så det verkar som att formen kommer mer och mer då. Så det var ju sista världscup-tävlingen innan jul det där i Trondheim då. Så vi kommer bli här hemma nu och ladda inför Tore Ski då och träna på. Nej, det vart tyvärr ingen film alls ifrån helgen, så får det vara. Men det gick ju bra, huvudsaken är, det var ju roligt. Så att nu ska vi som sagt ladda inför Tore Ski här över jul och sådär då. Men nu ska jag och Emil åka och hämta en julklapp åt oss. Så det blir spännande, det får ni hänga med på. Ska du? Jag ska kolla. Det är nästan rätt. Vad är det som är fel då? Tänkte jag säga. Ja, det är fel skoter. Men det är inte typ en sån här. Nej. Nej. Det där är en fyrtaktare. Okej. Vi ska ha en tvåtaktare. Det ser ganska bra ut här. Här har vi honom, vet du. Oj, jävlar. Helvete, man går på verktyg och skita. Men titta vad fin. Va? Vad säger du? Är det bra? Mm. Varför får inte jag köra hem? Du har ingen körkort än. Men det behöver man inte. Behöver man inte ha det? Nej. Okej. Tjusigt. Ny leksak. En jävligt bra leksak. Jävligt bra. Ja, det kan vara jävligt onödigt då, men det är kul. Onödigt? Vad fan ska man göra på vintern då? Nej, det är kul. Vi har saknat en skoter. Ja. En Nordic Pro. Mm. 650. En liten allround skoter. Mm. Mm. Mycket bra. Väldigt tjusig. Måste ha en box så. Jaha, med lite förnödenheter. Ja, nej, det här blir svinkul. Då är det bara Emily Svensson som ska skaffa sitt skoterkort. När ska du göra det? På onsdag. Onsdag. Nej, men vi får väl filma då. Ja, nu kommer jag inte in och köra någon skoter innan. Kanske inte innan Tore Ski. Nej. Men det får bli lite framöver. Lite mer mot våren kanske. Mm. Kul. Bra, bra. Tjusig. God dag. Idag är det den 27. Jag får till Tore Ski imorgon. På torsdag då. Det har ju varit jul och allt möjligt. Men jag har inte filmat någonting ifrån det då. Toren börjar i Toblach. På lördag den 30. Och sen blir det Davos och sista anhalten är Val d'Fiemme då. Det blir kul förhoppningsvis. Känns som att formen börjar komma nu då. Så vi hoppas väl att vi kan få till någonting bra under touren då. Det kändes ju ändå som att vi var på rätt väg i Trondheim då. Med en 8:e plats och en 10:e plats där på de distanserna. Så det ska bli kul att se vad vi kan få till under touren då. Jag har ju haft ett väldigt långt uppehåll här nu, men så får det vara. Jag kände att jag behövde en liten paus då. Jag kommer ju även filma under touren, men jag kommer inte göra en vlogg under själva touren då, utan den kommer väl komma upp efteråt.
Så ni får vara beredd på det också. Så jag ska ut här och göra mitt sista träningspass innan jag drar iväg imorgon då. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga, utan vi satsar på att få till en bra Tour de Ski här nu då, och sen hörs vi i nästa vlogg efter touren då. Så gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi efter touren. Hej då!